4 hertz. Bling. Oh, we can find me though. Fan är det? Fortsätt över fan. Nice. Nice, det står också. Nice. Såja. Vi är så glad som vanligt andra is. Jävla mål. Han blev lycklig. Du ska se hur det är att spela med den här pingen. Jag lovar dig. Nice, nice. MS tank, no problem. Lägg av han du. Nej, det är seriöst eller? Vafan, det där var fan sickade. Vilka jävla snabba skåp. Vafan. Sista street. Jag springer ta. Jag dör den direkt. Vart? Skit den. Han går neråt. Ner mot T-spå. That's all. Nej, jag sitter där. I love you so much. Syn. Det kommer att lägga på Source TV:erna. Ja, det kommer det. Ja. Jag skiter i, jag ska lägga upp fragshow på det där. 300 ms, no problem. Ja, fan snyggt. Det är lite för stor, men det lät faktiskt. Kommer väl se skit ut på Source TV. Alltså den där killen lagg i sönder. Hur fan kan ni båda dö i mitt? För att den där killen lagg i sönder. Hur fan kan ja, han dö där? Ja, en av fyra nu då, vart är han? Ja men såg du bara lagga fram ni jävla snorunge där. En vart var bomb? Vart var bomb då? Ingen aning. Jag tror inte han gick. Ett sån här järntvättare så antar jag som du brukar hålla bandet så bara vi går B. Legendörna. Som sagt. Oh, där var jag. Kan ha varit bomb alltså, för no ammo på. Eller på. Vad fan är det jag håller? Det blir så. Bakom. Nej, jag tror det sista var, vad hette det? Gula. Ja, precis. Men fan det där, han jag drog där på spot i håset, fan jag är helt CP på min skärm. Ja, jag såg han inte ens. Jag såg han men jag sköt efter, han såg det värsta vård. Åh, vilken skön spawn, kan få den igen. Fitta. Nästan. Kör vi då. Är det digel eller? Visst. Digel pang i mitt tycker jag. Låter som en bra plan. Tack så mycket. Kom på en skäl. Seriöst? Shit, ja man. Är det du som kollar för vägen? Ja, nej då. Aj, nu springer han bäst där. Är det ban? Oh, vilken nej då. Nu ge mig bomben så springer jag iväg. Så, hej då. Vart låg han? Nice. Bara... Akta close. Ja då, nice är det. Ljud är klart. Ja men visst, fan är det här klart. Men shit. En rullning i mitt nu. Sprang straight. Så går en till mitt. Han sa bara att de magra. Tänk på att två kommer rygg tror jag. Kyrka har pengar fått upp. Ett skott kan vara mycket. Nej, vi är från Tärnum. Vad gör han? Det är svårt. Det är 25 sekunder. Sista var banne, eller? Ja. Mm. Du kan hinna ta bomben, plantor. Fett. Om
du hittar bomben, så att säga. Jävla sick. Ajaj, oh, spring, spring, spring. Tid har jag. Ett steg fram och två steg tillbaka. Nej, vad gör du? Retard. Nej. Nej. Lektas. Ja. Jaha. Rock 'em out.